Jag tycker den var jättebra. Jag har fått väldigt många handfasta tips om hur jag ska göra. Och framförallt att jag vågar komma igång. För det är enkla små grejer som gör att man kan faktiskt nå ett riktigt bra resultat. Jag är väldigt positivt överraskad. För jag trodde att jag hade koll. Vilket jag hade på typ texteffekten. Men jag har lärt mig jättemycket. Med klippning och redigering. Jag filmar redan idag för Almi. Och liksom på ett amatörs sätt. Och nu kan jag verkligen sitta och göra lite redigeringar och klippa. Och få det att bli mycket roligare för tittarna. Jag känner att jag har fått med mig väldigt mycket bra konkreta tips. Och idéer så att jag kan göra ännu bättre filmer nu än tidigare. Och du jobbar på Företagarna. Hur viktigt tror du det är för er att använda video? Jag tror det är väldigt viktigt för att nå ut till fler. Vi vill ju inspirera så många företagare som möjligt med våra tips och visa upp företagare som gör bra saker. Så att jag tror att det kan bli väldigt bra. Vad fick du med dig idag som du kommer att ha användning av? Att det är inte så svårt. Det är bara att köra igång. Och med ganska enkla medel, med en vanlig mobil, så kommer man faktiskt väldigt långt.